Tjena allesammans, idag så är det första videon för Custom Rig UF. Det här är då episod 1 av våran serie när vi ska uppgradera den här datorn. Jag heter Rickard och i den här videon, den första videon, så ska vi damma av datorn för att den är väldigt dammig. Det är en av de många tjänster som vi kommer erbjuda till alla våra kunder då när vi kör uppgraderingar av deras datorer. Så om man tittar här i datorn kan man se att det är ganska mycket damm som har samlat sig både på power supply här och grafikkortet och hårddisk hårddiskarna och på kylaren för processorn. Så vi ska ta högtrycksluft från en kompressor och blåsa av allt det här helt enkelt. Nu som ni kan se här så har vi plockat isär datorn, tagit av alla sidopaneler och grejer, och nu ska vi köra igång kompressorn. Så nu har vi fyllt upp den här med ganska lågt tryck men ändå liksom lagom för att få till den här dammborttagningen. Och så har vi den här, det är från Biltema, det är Biltema kvalitetsmätning. Så det är bara att blåsa lite på datorn. Fan vad nonchalant det låter. Men kör vi här. Och som ni ser, allt damm bara försvinner. Det är jätteeffektivt. Man kan också kombinera det här med lite torkning och inte med det blött då. Om man vill använda tryckluft, eftersom att saker som dammsugare, de skapar vakuum och det kortsluter saker som grafikkort och datordelar helt enkelt. Vilket man inte vill. Det går ju sönder då helt enkelt. Som ni kan se här så blir det en väldigt stor skillnad. Och så plockar man ur om man har en sån här. Och drar av den också. Så det här är då den första delen av vad vi gör när vi uppgraderar en dator. Sen ska vi i nästa episod så ska vi få in ett nytt moderkort i den här. Processor, RAM-minne, lite sånt smått och gott. Så den blir lite snabbare än den är just nu.
Så några saker man ska tänka på när man ställer ur en dator, det är att använda ganska lågtryckluft, att använda en mikrofibertrasa när du torkar. Absolut inte använda en dammsugare, ingenting blött och sånt. Det säger sig själv, men det är liksom det saker man kan bli förvirrad om. Man ska vara ganska försiktig med såna här saker, endast använda luft här. För det är en känslig liksom kretskort det här. Och eftersom att den inte har någon skydd här. Vissa grafikkort har skydd, mitt har inte det. Så det måste man tänka på. Använd sånt som fläktar, man ska inte snurra dem för mycket. Det är okej att snurra dem någon gång, men om man snurrar dem för mycket då mår det inte jättebra av det. Men det var väl det. Så det var då allt för den här videon när vi ställde ur den här datorn. Som ni kan se så är den mycket renare än det var innan. I nästa video då så ska vi stoppa i en i5 8600K 16 GB DDR4 i moderkort och en mycket större kylare. Vilket kommer få den här datorn att flyga jämfört med vad den gör just nu. Så var taggade för den videon. Kommer upp om tag på vår kanal. Vi får se med leveranser och sånt. Man kan inte alltid lita på Postnord, som ni vet. Tack för mig, hej! Så glöm inte bort att gilla och prenumerera på vår kanal. Och så kan ni gärna skriva i kommentarer där nere vad ni vill se i en annan video. Vi har inte så mycket pengar eftersom att vi är ganska fattiga elever, men vi kan ändå hitta på ganska roliga saker att göra på den här kanalen. Så skriv där nere om ni hittar på något kul som ni tycker att vi ska göra.